Vad händer du vet? Ja, och välkommen till en helt ny video. Vi ska arbeta som Postnord då. Får vi se hur du ska göra. Jag snackar med dig kanske. Hallå? Hej. Okej. Okay. Fattar. Jäklar paket. Fan vad sjukt. Ska jag gå hit? Ska jag så här? Eller? Här. Ska du ta det eller? Ska jag lägga in paketet här eller? Hallå? Så. Jag har skickat denna. Okay. Är det här typ den jag ska göra? Ska jag dra den här? Och på paket. Eller vad då? Vänta, okej. Okay. Jag tar den här. Ska jag... Åh gud. Åh jäklar! Är det en Rubik's kub? Fan vad sjukt. Vad ska man den här? Ska jag springa hit? Jag springer hit. Kolla, oh my god, en bil. Men, ska jag... Ska det bli skubben hit? Eller vadå? Här. Eller? Okej. Okay. Hur gör jag det här? Oh, jävla en bil, kolla. Fan vad sjukt. Jag tar den här. Kom, hallå, Bosse. Hallå? Okej. Så, vi ska upp på bilen. Hallå. Så, bra. Väl. Okej, hur kör jag? Det vet inte jag. Nej, mitt paket. Mitt paket får inte åka av, jag blir ledsen. Hur ska jag? Vad hände? Hallå? Åh jävlar! Hallå? Paketet? Paketet? Hallå? Kom. Kom se. Det här går ju bra. Hallå? Kan jag få... Så, varsågod. Det här går ju jättebra, känner jag. Okej, jag ska bara komma upp här också. Vad är just det? Nu tar vi det jävligt långsamt. Så, kolla jag fucking shit. Hallå, jag har paketet. Om ni vill... Ja, du får fråga. Hallå? Du har det? Ska du ha det? Här, varsågod. Här. Något att ting. Jag såg mig på käften. Verkligen gaffeltryck. Jag tar den här bilen. Och jäklar, jag hamnar under bilen. Shit. Hallå, släpp mig. Ta den här bilen. Inte för att jag vet hur den bilen funkar, men okej. Okay. Åh jävlar. Okej. Okej, nu är det... Hallå, kan jag få komma till den sidan kanske? Okej. Åh jäklar, en gaffel. Hallå. Så. Okej. Kom ut på sig. Nu, okej. Jag tror jag måste köra ner den här lite grejen. Så. Där. Kan jag få... hallå? Så. Det var fint.
Okej. Okay. Nu ska jag köra det. Han. Hallå. Är jag... Den musiken alltså blir fucking... Det är knas. Som har ställt en bil mitt i vägen också. Då kan jag få... Ja men, halv, okej. Okay. Bra, varsågod. Jag ska bara... Bara paketet och stoppa in i den här saken. Ja men vad fan? Jaha, nu då? Jag tar till paket då. Jag loadar det på docken, men alltså... Jag kan inte bara... göra så här. Varför gjorde du så här från början för? Vilket mer tycker jag. Men lägg... Två. Halv. Tack. Men hallå, ditt gamle med här. Ska kolla klar. Jag fick ett supernärmare för, okej. Okay. Samma. Vad är det ju? Vill du ha åka på bränsle? Jag kan ta den. Åh jävlar. Oh my fucking god. Vad händer du vet? Woo! Woo! Och jäklar uppe i rymden. Oh my god. Jag åker till det där berget. Kommer till berget. Ja, take me. Okej. Okay. Jäklar, vad händer du vet? Hallå? Åh jävlar, den exploderar. Åh jävlar, jag faller. Jävlar, jag kommer dö. Va? Och kan vi... Oh my god. Rätt ner i berget. Och... Lever. Fan vad sjukt. Den till brandsläckare. Jag vill ha. Ha den. Flask. Kan jag få... Okej. Hallå? Kan jag... få komma ut? Vad snällt att bommen öppnas. Ska vi se. Jag tar med träsaren. Kolla nu. Här då. Då flyger vi. Jäklar vad sopigt. Jag tar mig upp hit på något sätt. Jag tar luftballongen. Jag vill ha luftballongen. Oh my god. Vad händer du vet? Fucking knäckte nacken. Direkt. Okej. Okay. Ska vi se. Mot luftballongen. Oh my god. Okay. Ja. Upp med dig, tjockis. Det här blir kul. Kom, hallå? Flyger vi? Bra. Jag vet inte hur fort man kan flyga med den här. Den ner. Jag flyger bort härifrån. Varför grejer? Varför nät? Beredd. Varför världen lever i? Jag har ingen aning. Men okej. Okay. Kan jag flyga ut härifrån? Eller? Nej, kunde jag inte. Okej. Okay. Ja. Hoppa ner alltså. Är det vattnet? Jag dyker. Kommer jag... Okej, tack. Jag tar den här. Hur många gånger kan vara i den för vad sjukt. Den luftballongen. Ska se.
han och kollar lite på loggingen. Men den är inte lika kul. Ska vi se. Vi tar den här zipline. Kan jag åka på den? Eller? Oh my god, kolla. Fan vad sjukt. Jag åker upp där. Jag kan inte. Fan, nice. GG. Men jag... Är det en båt? Den är jyskig. Det är typ en båt. Hallå, all... Bosse? Fuck. Där är jag. Hallå. Jag tar det här bordet. Oh my god, kolla. Jag tar bordet nu. Okej. Okay. Jag tar bordet. Jag tar bordet. Oh my god. Fan ska jag. Ingen jävla aning. Oh yeah. Oh my god. Hallå? Ja. De har inte fått tillbaka bordet. Måste du vet. Jag tar den brandposten. Nej. Om bordet så går vi. Jag tar det här paraplyet dock. Tänk ifall det regnar. Jag tog den här paraply. Fan vad spring. Oh my god, flygplan. Oh my god, flygplan. Ett flygplan. Nu. No. Ja, det funkar typ. Okej. Okay. Nu ska vi se här hur man flyger. Det kommer gå till helvete, känner jag. Men okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Achoo. Det där gick inte så bra. vad är det här? Det är en jättefisk. Jag tar den här fisken. Ja, okej. Okay. Men du, den här båten vill ha? Jag går och tar båten nu. Oh my god, en krabba. Kan jag ta krabban? Hallå, krabbjävel, stanna. Nej. Ursäkta. All. Men stolpe. Backen skärpte. Jag vill ha krabban. Hej krabban. Nej, jag dog. Typ. Den jävla musiken också. Man, vad är det här? Och kan jag... Jag tar en båt. Så. Jäklar vad jag kör alltså. Fan sjukt alltså. Kan jag hoppa på det hoppet med den båten kanske? Eller? Typ alltså. Vadå? Sitter båten fast nu? Nej, det gör det inte. Kolla. Jag är fucking proffs. Okej. Flygplan. Igen. Jag tar flygplanet. Ska vi se. Eller kan jag... Jag går med flygplan. Eller kan jag... Hallå? Okej, jag kan inte bära på flygplanet. Det där gick ju bra. Men ja. Det gick faktiskt åt helvete alltså. Jag springer. Jag springer. Jag tar det paraplyet igen. Är det ditt paraply eller? Eller har det? Här. Ta det. Jag vill ta det. Åt ut till oss. Kan jag... Öppna dörren. Springa från. Det var utzoomad med gubben blev. Absolut. Okej. Jag ser. Kan jag vara det här? Okej, jag måste springa runt skiten tydligen.
Kan jag... Okej. Okay. Intressant. Hallå? Kan jag... Varför är det så förbannat utzoomat för? Jag blir rädd när du är så utzoomat. Hallå? Ja. Eller va? Ja, ah, håll det samma. Okej, nu går jag ifrån. Här då. Ja, men du. Åh, vad är det här? Hallå. Jag vill ha den. Oh my god, kolla. Jag tar den här. Låt mig. Nej, jag kan inte ta den. Okej, skitsamma. Är då, gubbe. Jag vill se, kan jag... Jag tar den brandsläckan igen, jag åker upp. Hejdå, hur var världen? Behörs. Behöres. Med det sagt åt folk. Vi hörs i en helt annan video eller någonting. Glöm inte att tumma upp. Prenumerera om du redan gör det. Skriv en kommentar på om ni vill se mer av det här spelet. Hörs vi i något helt annat. Alright, hej då.